Oj. Ja, men hej, välkomna till Lillkungen spelar. Och idag så spelar vi GTA 5 som typ alla andra dagar på min kanal. Och idag så har ni flyttat på min kurmal. Nej. Nej, inte jag, inte än. Vem har hållit på med den där helikoptern? Vem är Mike? Ja. Okej. Ska jag plocka upp din bil? Ja, när jag sitter i den. Nej! Alltså, mindhack! Men jag fick inte bjankoja, men jag fick den att gynna. Varför? Därför jag kastade in den. Ska jag, då kör vi. Vad är det här? Vad är det jag vill följa med? Stanna! Ja, men vi kan inte stanna nu. Du skulle tänkt på det innan du sprängde dig själv. Jag har ingen flaggan. Vad ska vi hända? Ah, hon har kört på mig! Ja, jag ska hem och dricka läsk. Ambulans! Stanna! Det lät som att jag skulle hem och dricka läsk. Ambulansen körde på mig. Frågan är om du bara... Wow, vad det laggar. Oh, vad det laggar. Det här laggar för mycket för att hålla mig här, Robin. Släpp mig här. Släpp mig. Ja, vänta. Har du släppt mig? Då släpper jag dig. Wow. Det laggade inte när jag höll på att flyga runt med dig. För mig, det laggade ingenting. Men när jag släppte dig, då började bilarna lagga sig lite. Det är bara för att det laggar för dig, kanske. Det laggar typ aldrig för mig när jag spelar. Men idag var det typ tvunget att lagga eller något. Den kanske släpper snart. Ja. Yeah. Så, ja, nu vänder jag. Landa, Robban. Jobban, kan du hämta min ambulans? Nej. Ja, fan. Han ska plocka upp mig. Nej, fan, det är ju mig! Eller du vill att jag ska flyga bort dit, där du är? Ja, jag hade ju tänkt det, men okej, jag kommer. Nej, jag flyger. För det var ju ändå en yta här att landa på, Robin. Men jag kör risker. Mine hack. Han satte sig i min bil. Men vad annars ska jag göra? Ta upp bilen. Oh, för fan vad det... Annars kan man hoppa in i helikoptern. Jag vill ha din bounty! Jag har bara 1000! Fy fan vad det laggar! Jag märker det. Verkar lagga för oss alla. Min plats. Hej! Men... Fan vad onödig du är, Mynack! Men jag vill ha din jävla bounty! Fuck. Nej, mindhack, fan. Ring Lester nu. Okej, jag ringer Lester. Jag måste bara upp. Annars kommer du fortfarande ha polisen. Om jag inte kommer upp och ringer. Men kan du köra iväg om jag ringer? För Albin kommer mörda mig och du kommer fortfarande ha polisen. Nej, jag kan inte köra iväg. Vänta tills han har ringt Lester. Nej. Du kommer ha polisen. Det hjälper. Så gör jag så här. Nu har jag också polisen, så ringer jag. Har du hoppat in då? Ja, jag sitter där. Eller så kan du bara flyga ifrån dem. Det beror ju på. Det är bara 2 stjärnor. Fan, de prickar motorn. Jag börjar ryka. Fan, Tom. Nej, det är du. Chicken race! Nej, vad gör du? Jag kan inte träffa motorn. Motorn är väl där svansen är, va? Nej. Nej, men jag träffar typ överallt. Tje, kärn, oj. Nick of time. Fick jag. Det är om du hoppar och typ drar fallskärmen typ. Precis i tid. Ja.
Vad gör du, Robban? Se om det är en ny militär helikopter. Minec dog. Bra. För jag gjorde fan inte honom någonting. Jag har inte gjort något! Jag gjorde fan ingenting, Minec, och så bara skjuter du på min helikopter. Men du körde iväg. Okej, förlåt. Ja, jag ska inte skjuta på dig igen. Jag ville bara ha din bounty för jag behöver pengar. Men kunde du fråga snäll så jag kunde hoppa ut? Men du... Fråga snäll så får du röda mig, men då vill jag inte att någon ska köra iväg med planen som ni gjorde förut. Men du måste ju springa för fan. Jag springer, men du måste ha lite flås i gubben. Din gubbe är så jävla slö. Fy fan. Just det, jag fick mer ställ för då, Robban. Ja. Vet du varför? Varför? För jag stod och fegade mig uppe på taket när det var sån här, vet du det? En sån här event på en privat, eller sån här stor session. Vi tar en bil. Ja, det gör vi. Bilen bara tvärnita. Ja. Det är faktiskt lite kul med lag ibland. Va fan, vi har ju min bil här. Oui. Ja, det har vi. Oui. Min bil är typ trasig dock. Kör vi för dig? Nej. Så stilla. Men Alvin, har du sin klar musiken för video? Ja. Ja, då kan jag få musik. Kan du typ gå ut och sparka på bilen eller någonting? Jag undrar vad fan det är som har hänt här. Jag går ut och sparkar. Jag har en ny helikopter. Jag är på väg. Vänta, jag har en bättre idé. Jag kör på din bil. Hoppa in igen. Jag har en ännu bättre idé. Jag lyfter ut den. För att jag tror fan du pajar den, Robban. Jag kan inte rulla med den. Men vad fan, jag kan åka igenom den. Albin. Är det där? Men du körde ju med den innan. Efter att släppte den. Alvin, ser du också det här? Jag ser poliser. Ja, jag med. Alvin lämnar, va? Nej, jag är kvar. Du sitter i din bil, eller? Ja, jag sitter i min bil. Einhack. Ja. Vart? In i min bil. Innan han plockar upp mig. Har du mig eller? Nej. Och jag kan inte plocka upp dig där. Skylten i vägen. Jag kan inte flytta på den heller och Minec kör bara igenom bilen. Ja. Jag tror de har buggat sig. Ska vi köra? Vi kan plocka upp polisbilen istället. Om vi gör så här. Nu dog jag. Robban. Kör du, om du bara landar. För nu dog jag, så nu har jag inte snuten efter mig eller någonting. Och de tog din bil. What the fuck, tog de min bil? Nu, ja, okej, ja, bra. Då åker vi och hämtar den. Ja, jag ska bara landa. Mm, landa så åker vi och hämtar den. För jag fan, jag undrar om den fan inte är död. Om du hänger på vad jag gör. Alltså att det, alltså motorn är typ kvad eller något. Hänger du med? Vända på mig. Du har inte polisen efter dig nu? Nej. Inte den där gången, det är konstigt nog. Okej, bra. Men det här är väl olagligt att ha en militärhelikopter? Nej. Okej. Vi har tydligen flygcertifikat på militärhelikopter. De här snubbarna har ju allting liksom. Yes. Fan ska vi hända? Just det, jag ska sätta waypoint. Till McDonalds? Nej, till min bil. Ja, just det. Ja. Det går snabbare att flyga än att åka bil dit. Just det, du behöver inte betala den nu när vi kan göra den, va? Det funkar det så? Alltså, det fungerar inte, va? Det går inte att göra den, va? Jo, jag kan alltså landa inne och plocka den. Men alltså, det är helt jävla onödigt eftersom att jag är kung, liksom. Så. Ja, och jag kommer aldrig ut. Men jag menar, han plockar upp bilen. Jag tror det är fan är helikoptern som gör så att det laggar, Robban.
Hela helikoptern. Jag vet inte det. Vi kan det laggar i alla fall. Nej. Jag kommer snart, ska bara gå på toan. Alltså det ser ut som att typ helikoptern typ gör twerkar eller någonting med hela jävla hela baksidan på den. Bara dun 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 dun. Det laggar ingenting på mig. Nej, men jag undrar om det, alltså. Kan vara att jag har lite saker på, jag vet inte. Men det är inte så, alltså inte mer än vad jag brukar ha liksom. Nej, TV, du får inte stänga av dig. Ville din TV där du spelar GTA stänga av sig? Ja. Yeah. Jag älskar om ni sätter upp henne. Är vi framme snart? Nej. Sluta tjata! Vi är inte framme snart. Du bara hoppa. Oh. Jag försöker glida in här. För jag ska ändå hämta bilen så du behöver inte landa mitt in i stan med den där. Tänkte jag. Jag landar på ett tak så länge. Landar på ett tak här länge. Hur fan fick de hit den, Robban? Hallå? Ja, du. Vill du veta? Inte att köra. Nej, den går verkligen inte att köra. Den är alltså död. Bokstavligt talat, den är död. Kan du typ plocka upp mig? Jag kan försöka. Hur går det då? Ja, vi har ju bilen här nu, så... Den är död. Alltså den är död, bokstavligt talat, den är död. Om jag hade bara granater så skulle det rösa sig, eller ja, jag förlorar pengar, men... Det går inte. Går inte att plocka upp den heller? Jävla lyktstolpe. Ja, men alltså... Nej, det går inte. Kroken rörde bilen, men... Ja, men skjuter den då? Ja, jag kan inte här, Fjol. Men om den nu är helt död, varför kommer det inte upp att det är ditt personliga fordon har blivit förstört? För jag tror inte att den är alltså död. Alltså den är ju inte sprängd. Hänger du med? Mm. Det är bara motorhaveri eller någonting, så... Motorstopp. Tekniskt sett... Varför är snuten här? För att jag blev efterlyst så fort jag kom inom det området med helikoptern. Okej, men om det kan vara att jag laggar så jävla stenhårt. Hörrni, så att jag inte kan köra bil överhuvudtaget. Nej, för annars hade bilen rört sig för oss. Ja, och den här bilen rörde sig. Så det är så att den här förbannade jävla kurman är stendöd. Ja, men jag vet hur... Jag har en plan hur vi kan få tag i den. Jag ringer den. Nä, eller? Prova. Okej, prova, men annars har jag en annan plan. Lester. Jag måste bara ringa Lester och bli om snuten först.
Jo, man kan inte plocka upp motorcyklar. Nej. Oh. Jo, man kan nog det faktiskt. Men inte att någon sitter på den då. Jag tror jag sett någon har gjort den medan någon satt på den, men den måste ju stå stilla. Men jag tar motorcyklar. Nu åker typ 3 kvarter ju. Så nu borde jag kunna ringa dem. Ja. Yeah. Okej, okay, what? Vad hände? Han hoppade ut. Jag bara, jag har motorcykeln. Är det... Kurman står här, ja. Alltså, det är lyktstolpar i vägen här, Magnac. Han sa det, han sa det, han kommer med den. Kan jag försöka köra till den? Nej, vänta, jag är nästan på den. Alvin! Du har mig, Robban! Ja, då! Det är min motorcykel! Nej! Nej, jag går inte! Ja, det är det! Robban, åk lite längre ner så jag kan hoppa på. Här! Ja, fan, min motorcykel, vad gör du med den om någon skjuter mig? Robban, hämta upp mig! Nej. Fjärde. Du kommer dö, Magnac. Jag menar, man har bara motorcykeln. Nu ska vi se här. Nu kanske min bil är hel. Alltså, går det inte att jag hoppar på? Går kolla här nu. Nu är den hel. Han måste ha reparerat motorn medan han hämtar den. Nu ska vi se här. Nu jävlar! Sådär ja, nu funkar den. Plockar du upp oss? Alvin, jag har dåliga nyheter. Vad? Chokladbollen är slut. Oh nej. Oh nej. Det där gick ju Robban. Okej, nu gör vi en heist här. Nu gör vi en riktigt bra heist här. Planerad av snillet mig. Och det går ut på att Robban här plockar upp oss. Nu. Om det går. Ja, den gick rakt igenom mig. Han plockar upp oss. Och sen... Där står vi inte, Robban. Lite med helt dock. Inte på oss. Sådär. Ja, nu. Nej. Det går inte. Kör lite längre fram, Albin. Lite längre bak. Där. Ja. Okej, nu fick han upp oss. Och nu går heisten ut på att han ska släppa oss i militärbasen. Ja. Okej, jag måste bara komma upp i luften och sätta den här waypointen då. Jag sätter waypoint åt oss. Ja, men jag kan inte se den. Jag kom på det. Ja, men Albin, jag har en fråga. Albin. Ja. När vi är i militärbasen med bilen, vad gör vi då? Vi gasar. Och sen? Gasar. Ska vi inte sno då? Bara gasa. Jag tror bilen dog. Dog den igen? Men jag hör dig gasa. Jag hör musiken. Jag hör dig gasa. Men det kanske är något så här att jag inte... Jag hör inte han gasen, men... Där bör den vara. Jag vet vart den är. Men Albin, hur ska jag göra om bilen dör mitt i heisten? YOLO, wow, hoppas på det bästa att jag inte behöver betala 250 spänn till, så ja. Du menar köra Minehack? Ja. Okay. What the fuck, Robban? Kan du köra? Ja, det är fan frågan alltså. Ja, det funkar. Jag tryckte inte ens eller någonting. Men vi slog i, gjorde vi. Inte på min bil. Nej, för mig gjorde vi det. Inte för mig, men vi körde som fan. Vad fan var det snabbt? Du kör bort ifrån jobban. Ja, men jag försöker hitta ett öppet ställe. Längre fram. Där han tappade oss, vad heter det?
Jag tar det här. Där han tappade oss var det typ hus överallt. Så. Men om jag säger så här så gör vi att... Vi fick oss inte. Jag gör så här att vi, vi avslutar här, så gör vi heisten i nästa avsnitt. Och nu ska jag se till att jag slutar lagga. Så ja, vi hörs i nästa video och så. Puss och kram.